När jag fick veta att jag har MS, då blev jag rädd för hur framtiden skulle bli. Som ensamstående med ett litet barn så har man ju stort ansvar. Skulle jag klara av det? Några månader efter min diagnos hamnade jag på sjukhus med förlamning i benen, kraftig nervsmärta. Då kom rädslan ordentligt. Hej Jenny, mitt namn är Krista. Jag är diagnosstödjare på Neuro. Jag tror att jag kan förmedla en känsla av hopp. Och det känns bra för mig också.